första gången på väldigt länge får Sverige just nu utstå några av konsekvenserna av utbredd torka. Det handlar om nödslakt, skogsbränder som vi rapporterar idag mycket om idag, och minskade skördar. Mm, och frågan vi ställer oss nu är hur ser det ut i resten av världen och vad kan vi ta för lärdom av andra länder som är utsatt för den här typen av vädret och klimatet ofta? Välkommen säger vi nu till Mikaela Friberg som är chef för internationella insatser på Röda Korset. Tack. Man pratar ju ofta om det här humanitära katastrofer. Mm. Och för många bönder just nu så är det ju en katastrof. Mm. Hur nära är vi just det läget? humanitära katastrof? Det är otroligt viktigt att komma ihåg att för de enskilda bönderna som drabbas av det här, det är ju deras försörjningsmöjligheter, det är deras profession, det är deras jobb, så är det ju en, en riktig katastrof. Det är ju en kris. Men det är ju inte tomt i matbutikerna. Det är ju inte så att de flesta av oss har svårt att, att få tag på mat för att det har varit en, en torr och het period. Så att, eh, vi är ju absolut inte i en humanitär kris på en nationell nivå men det är självklart att det är en, en kris för alla de som drabbas. som individer. Mm. För Vad är en humanitär katastrof? Ja, Det är ju när det blir storskaligt under en längre period. Och Om det vore så att den här eh, torkan hade skett för hundra år sedan här i Sverige då kanske vi hade börjat se lite av en humanitär kris där det hade varit kraftig matbrist i flera månader framöver. för att skördarna blev så dåliga. Då kanske det hade handlat om att tusentals förskolebarn, hundratusentals förskolebarn skulle bli undernärda. Mm. Men idag har vi ju en motståndskraft som samhälle för att stå ut med de här svängningarna som vi kan utsättas för. Men det är inte alla länder som har det, ser vi ju dessvärre på många bilder, humanitära mm. katastrofer mm. över världen. Mm. Nej, absolut, och det är ju det som är så viktigt att man arbetar med motståndskraft för både individer men också för samhället innan krisen kommer. Och just torka är ju en sån sak som nästan smyger sig på och som blir värre och värre och värre ju längre det pågår, medan andra kanske kommer hastigt och sen ebbar de ut, men konsekvenserna finns kvar. Men det viktigaste är ju motståndskraften innan. Vad är det för, för motståndskrafter som Sverige har som gör att vi ändå klarar oss relativt bra? Ja, men dels, dels är vi ju inte isolerade. Vi får också komma ihåg att när, när den här torkan sker här i Sverige, då sker den i ett välfärdssamhälle. Vi har sociala skyddsnät för de människor som eventuellt då blir av med sina försörjningsmöjligheter, även om jag på Inget sätt vill förringa vad, vad de går igenom. Mm. Eh, men vi har ju också tillgång till marknad. Vi kan fortfarande köpa mat från någon annanstans. Det kanske blir några kronor dy dyrare för oss, men de flesta av oss kommer kunna hantera det. Vad som händer i, i ett land som kanske Somalia eller, eller andra delar av Afrikas horn eller Nordkorea när, när det kommer en torka, det är att det blir en livsmedelsbrist som blir så akut och att man inte har någon annan marknad. Att Det kanske gör, finns en konflikt som gör att bönder inte kan sälja på en, på en annan marknad eller att man inte kan importera. Att man har 50 getter som man tvingas slakta. Jag har träffat väldigt många på Afrikas horn som har varit tvungna att avliva sina djur under de torka perioderna. Och det är ju deras enda försörjningsmöjlighet. Och det är ju samma sak här hemma. Det är fruktansvärt när vi hör att människor måste nu nödslakta både djur boskap och husdjur. Men vi i Sverige har ju en annan motståndskraft, en annan uthållighet. För det finns kanske ett försäkringsbolag som kan gå in, kanske någon annan. i familjen som har en inkomst. Vi har ett socialt skyddsnät som inte finns i de fattigaste länderna. Där är också konflikten. Kraftigt just nu ser vi att det är väldigt varmt på väldigt många platser mm. i världen. Vad händer om, om den här värmen fortsätter i Sverige? Då? Hur, hur måste vi anpassa oss? Vad kan vi lära oss? Alltså jag tror att um, det finns ju agronomer och jordbruk, jordbruksspecialister som, som vet precis hur man kan jobba med olika grödor och vilken typ av boskap det kan handla om. Men vi ser ju också utomlands, där har vi en rad olika projekt där vi jobbar med att just förändra Småskaligt jordbruk, så att det blir motståndskraftigt mot till exempel översvämningar. i Bangladesh. Och där kan det vara en sån sak som att vi har, vi har arbetat med att få eh, de här småskaliga jordbruken som kanske lever på ky, en liten kycklingfarm med 15-20 att istället gå över till ankor, mm. för att kycklingar kan inte simma. Så när översvämningen kommer så kan ankan fortfarande flyta. Men nu vet ju vi att våra agronomer och experter och, och lantbrukare här i Sverige de är ju de som kanske är bäst skickade. Men vi måste ju också som samhälle ta vårt ansvar och tänka hur kan vi hjälpa dem? då? Och det nu kommer ju en rad initiativ och då kanske man också som eh, ja, som inte direkt drabbas ska lyssna på vad kan jag nu göra för att hjälpa till för de som verkligen drabbas av den här situationen? Vad tänker du att det är för något? Ja, men det kan väl handla om, om det nu är så att det handlar om att köpa en viss typ av produkter eller inte köpa en viss typ av produkter, att sätta sig in i vad det får för konsekvenser för vårt jordbruk, för de som försörjer sig på det här. Mm. För det är inte alltid så att den typen av initiativ kostar kosta på för mycket för mig som, som privatperson. Sen tänker jag också om vi har torka så är det det man behöver vatten, mm. och det finns det inte hur mycket som helst av heller. Nej, absolut. Vi har ju en, en lyckosam vattensituation i Sverige. I, I stora delar av världen så är det ju väldigt svårt med, med rent dricksvatten och det vet vi ju när man åker på någon, någon semesterresa lite söderut i Europa att man ska inte dricka vattnet i kranen och man ska vara försiktig och så. Och Det är ju kanske då i, i, i rikare samhällen, men, men i, i fattigare miljöer så är ju just bristen på rent dricksvatten och rent vatten, att inte ha hygien, en riktig livsfara. Mm. Och det är ju många, många miljoner människor som, som inte har en, en bra toaletthygien. Mm. Blir det allt färre som har tillgång till rent dricksvatten? Nej, det har inte blivit en lyxvara, men det, vi ser att stäm, det har blivit mer spänning runt vattenfrågan, och vi ser att det också ibland kan vara en orsak till, till mm. konflikt. just tillgång till vatten. Men det är inte alltid att den konflikten blir en väpnad konflikt utan det kan ju snarare handla om kanske spänningar, socioekonomiska spänningar. och vidare. Mm. Men vi vet ju också att i många länder där man har en väldigt restriktiv vattenförsörjning och man verkligen uppmanar sin befolkning att vara försiktig. Jag vet att I Australien så hade man en kampanj för att vi skulle använda mindre dricksvatten och mindre vatten. Och det handlade om att Man inte skulle spola på toaletten. så ofta. Och då sa man att If it's yellow, let it mellow. If it's brown, flush it down. <laughs> Den kan vi ta till oss även här. Tack så mycket ja, för det, Mikael, att du kom och berättade. om detta. Ett allvarligt ämne för många. naturligtvis.